Om det är så att ni börjar höra lite musik här i bakgrunden nu så är det alldeles riktigt. Det är vi som spelar den och det är inte särskilt svårt. Det är bara att trycka på play-knappen ute i kontrollrummet. Vad som däremot kan vara lite mer lurigt det är att ta sig till den så kallade plupp-dimensionen. Vi kan ha lyckats. Jag heter plupp, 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 Det repeteras i Svarta lådan i Östersund. För första gången ska historien om plupp bli musikteater. Och för musiken står Frode Fjällheim, mest känd för musiken i filmen Frost. Jojken är grunden för föreställningen, men med en twist. Så jag försöker göra något som är liksom min musik, men det blir en lite ny rättning när jag där plötsligt får den här plupp-dimensionen. Och vad är plupp-dimensionen? Ja, det är alltid vanskligt att beskriva med ord, men man får ju en sån musikalsk idé och så får man någon sån där tema som man tänker att det här hörs kanske lite som pluppsk ut. Och så gör man lite sån pluppsk musik och så försöker man att bygga ut det begreppet musikalsk. Men det är inte så lätt att förklara exakt vad det är, så det får man ju höra när det här får premiär då. Varken Frode, regissören Haukur Gunnarsson eller någon av skådespelarna hade hört talas om plupp tidigare. I Norge är plupp så gott som okänd. Nu blir en jojk Karl på sydsamiska. Idén till det hela föddes hos dramatikern Cecilia Persson från Horsebotten. Aldrig tidigare har plupp blivit dramatiserad och det tog lite tid att få det godkänt av författaren Inga Borg. Ja, det var ju fantastiskt. Och mest fantastiskt var det ju att det var Inga Borg själv som tyckte att hon ville, hur var det hon uttryckte det? Hon ville att de samiska barnen skulle få uppleva plupp. Det var så hon sa det. Plupp passar väldigt bra in i den samiska världsbilden om att det finns ett levande väsen i naturen. Det är ju en del av det samiska sättet att se på världen. Så låter den på scen, historien om plupp, detta blåhåriga fjälltroll.